Vi kommer tillbaka till fotbollen. Först var han inte uttagen till EM-guldtruppen, men efter en skada, ja, då fick han chansen och så utnämndes han dessutom till turneringens bästa högerback. Här ska ni få möta Victor Nilsson Lindelöf som tackar familjen i Västerås för sina framgångar. Håller du på matchen här? Skrek du? Kom igen, Victor! Vad betyder familjen för dig? Allt, allt. Jag hade inte varit här om det inte hade varit för dem. De finns där för mig hela tiden och stöttar mig och ger mig energi. Och när man är lite ledsen och nere så finns de alltid där och stöttar en. Så det, nej, de är skyldiga mycket. Victor Nilsson Lindelöf har en familj med väldigt starka band. Något som märktes när Zacharias, den yngsta av de fyra bröderna, intervjuades på läktaren efter finalen. Det är jättestort och jätteroligt, för han är välförtjänt ett EM-guld. Varför det? För han har jobbat så hårt och han förtjänade rätt. Jättestolt. Jätteglad för hans skull. Helt fantastiskt, bara stort steg för han. Han förtjänar det här. Victor Nilsson Lindelöf gick från att ha varit petad inför EM till att bli en av lagets viktigaste spelare. När Emil Kraft tvingades lämna återbud på grund av en skada så kallades västeråsaren in. Efter flera stabila matcher och en omtalad snurrfint så fick 20-åringen förtroendet att lägga den sista straffen i EM-finalen. Jag fokuserade mest på bollen och mitt tillslag och sånt där. Och så det gick ganska bra, men jag kände till när jag målat den ganska bra och visste att han gick ganska tidigt. Så det kändes som en säker straff och det gick ju hem. Inte alls nervös? Faktiskt inte, faktiskt inte. Jag brukar inte bli så nervös, men det var ändå en viktig straff, liksom, sista straffen i en final. Det är ganska stort liksom, och har ganska mycket press på sig, men jag var ganska säker på mig själv och lugn och jag trodde på mig själv liksom, och då gick det bra. Han beskriver guldet som det häftigaste i hans fotbollskarriär hittills, men vägen dit var inte självklar. Han var en ännu större talang inom ishockeyn och spelade TV-pucken, men han kände att fotboll var det som han brann mest för. Som 17-åring lämnade han sen Västerås för spel med Benfica i Portugal, där den första tiden blev tuff. Har bott hemma med familjen och haft mamma och alla bröder runt omkring sig och vännerna och sådär. Och sen åka till ett nytt land, nytt språk och bo helt ensam, det är klart det blir en omställning. Nu trivs han i Portugal där han har utvecklats och strax innan EM fick han ett nytt 5-årskontrakt med Lissabonklubben, där han hoppas ta en plats i startelvan i A-laget när säsongen drar igång igen i augusti. Jag vill ju ner dit och visa för nya tränare att jag är tillräckligt bra för att spela, så mitt mål är att komma ner dit och få spela så många matcher som möjligt. Det var en duktig fotbollsspelare man konkurrerar med, så det kommer bli tufft, men jag är redo för att kriga för min plats.